Ja, tänkte visa upp maskinparken lite som vi har på Holmliden Mark och Trädgård. Här är en Avant 225, lite extra utrustad i och med att det är en demomodell. Kula har den bland annat. Det jag gillar väldigt mycket det är de här snabbkopplingarna som finns på de nya modellerna som gör att de kan köra ganska mycket olika redskap. Sen beror det lite grann på vad det är för typ av maskin. Bekväm förarstol. Man har väldigt bra utrymme faktiskt. Benutrymmet är bra. Sen är lite utrustad med bland annat stolvärme. Och sen har du den här hydraulspaken där. Det jag har på just nu är ju pallgafflar. Men givetvis så går det ju att ha en del andra redskap. Ett redskap som jag tycker är väldigt bra till den här just. Det är slagen. 16 slagars slagare. Som har visat sig vara väldigt effektiv. En 42 liters pump på den här. Som gör att ja, det går inte att köra allt för stora grejer. Men det finns ju grejer som är anpassade efter maskinmodellen. Just det här exemplaret är inköpt på Norrmaskiner. Och den kostade väl kanske lite drygt 100 000. Men det är mycket, mycket maskin för pengarna. Så jag är väldigt nöjd med. Det här är väl tredje Avanten som jag har. Och de har funkat väldigt bra allihopa faktiskt. Inte räckt något strul med dem heller. Sen är jag lite fan av de här traction-däcken som är på dem. Det finns ju grenyte gräsdäck också, men jag gillar de här traction-däcken bättre. Så kan man bygga på de här bågarna kan man bygga på en L-hytt. Vilket gör att den blir som inglasad i plast då. Och då ger det värme väldigt mycket från motorrummet här. Så att det är ingen direkt värme så, men den blir väldigt varm vintertid. Om man har en sån. Och det är imponerad av också, det är lyserna. Väldigt bra lyser på den. Så att jag ska inte klaga på den här maskinen. Väldigt nöjd.